Frank Revaux har valt att sponsra Stockholm Fashion Week för vi tycker att mode och skönhet går hand i hand. För en hel look så behöver du även frisyren naturligtvis. Ett välvårdat hår, ett friskt hår och ett välstylat hår. Och det är det vi är här för att visa på catwalken. Så att man inte bara fokuserar på kläderna. Kläderna är ju naturligtvis viktigt. Men vi vill att man även ska kunna fokusera lite grann på frisyrerna och vilka coola looker som vi faktiskt kan skapa. Årets Rookie är ju ett jätteintressant event som handlar om att lyfta fram svenska upcoming designers helt enkelt. Så att det känns superkul att få vara med och stödja det och verkligen kunna uppmärksamma nya talanger inom modevärlden. Här bakom oss så har vi då en liten yta där vi visar våra produkter, hur bra de faktiskt fungerar. Så att alla kan få sig en riktigt schysst styling. Det är många som vill ta chansen här och använda våra duktiga stylister och bättra på frisyren. Frank Provo handlar om professionell hårvård som är tillgängliga för alla.